Vamos a ver. Put. Nej, det var nästan. Kom, fara. Bra. Plats. Hoppis. Fot. Bra, dyktig. Du är flink. Fot. Bra. Fot. Fot. Bra. Dyktig. Hoppis. På plats. Bra. Dyktig. Sitt. Byta. Dyktig. Ja, du är flink. På plats. Bra. Byta. Oj, kom. Sitt. Byta. Bra. På plats. Byta. Oj, så. Plus, sit, vänt. Bytte. Bra, dyktig. Du är flink. Fot. Bra. Trusel. Bra. Dyktig. Fot. Jaha, dyktig! Snyggt! Bra! Snyggt! Oj, här. Snyggt! Bra, dyktig! Du är flink upp så. Snyggt! Bra! Flink! Fot! Snurr. Bra. Rör på tallen den där. Valpis. Hejdå. Snurr. Bra, dyktig. Flink. Plass. Fot. Bra. Plass. Plats. Bra. Bytte. Bra. Sitt. Bra. Föran. Ja. Oj, oj, oj. Det var fint.